mitt jobb. Hur är din rutin? Jäm och kåter. Om man har en kåter i något läge. Jag kan inte vara många dagar. Oj, Helena, titta här. Nej, nu är jag för lite. Åh, tack. Nej, så det är ju klänt i vår pappa. Mamma, det är din ung. Det är inte så att det är en del av det. Det är en del av det. Det är en del av det.